Nummer 21, det är ju varit speciellt för mig. Jag har haft det numret jättelänge och hela min karriär i Rögle, hela min karriär i Färjestad. Det är klart att det har varit starkt förknippat med mig här hemma i Sverige, tror jag. Ja, det var ju likadant varje gång. Man laddade för VM och så skulle Peter komma hem och fick man inte behålla numret. Jag minns ju VM 98. Jag hade haft en bra period och en fantastisk säsong och såg fram emot att komma dit. Och så kom man på plats och sen så får man nummer 31. Man bara, vad är det här liksom? Jag är van att ha 21 när jag kommer och spelar. Och då ska Foppa komma liksom. Foppa. Hela tiden Foppa. Det var ju kul med guld, men det var ju inte liksom fullt ut. Man ville ju vara hel liksom, inte halv liksom. Till råga på allt så var hans pappa förbundskapten också. Det liksom gjorde det ännu värre nästan kanske att två gånger Forsberg kom och puttade bort Jönsson liksom.